Så vi fortsätter med implicitet i skämt, humor och ironi. Och jag nämnde tidigare att jag har fått en ironisk våg. Börjar någonstans på 90-talet. Det kallas för generations X ironiska våg. Det handlar om att man vänder på resonemang. Men jag skulle vilja säga att det här är på något sätt förutsägbart från början. Så det har liksom explicita inslag. Och inte den genuina humorn då som är fräsch hela tiden. Med, utan några explicita antaganden. Jag skulle till och med vilja hävda att då blir det inte humor. Där är ju det Bonos egen orsak. De Bono menade på att kreativt tänkande och humor var exakt samma sak. Och jag tror att det här är viktigt. Han sa inte att de är besläktade. Det kan man nog läsa i en vanlig kreativitetsbok. Men han menade att det var exakt samma sak. Och han menade från ett neurologiskt perspektiv att det är brottet i tankebanan, alltså det explicita tänkandet. Jag kallar det idag, jag är lite osäker på om det kanske är att dra för stora, vad ska man säga, gemensamhetstrådar på det hela. Det kan vara farligt det där. Men nej, som arbetshypotes. När det explicita bryts så blir det implicit. Och det sker ju humorbrottet. Man berättar en rolig historia. Exempelvis det här skämtet som damen som frågar mannen: om jag dör, kommer du skänka bort alla mina kläder? Och mannen svarar: ja, det gör jag nu. Damen blir ledsen och frågar sen: men bilen, den ger du väl inte bort, min lilla Fia? Ja, säger mannen, den ger jag nog bort om du går bort. Och kvinnan blir mer och mer ledsen och desperat och frågar: men mitt golvset, det ger du väl ändå inte bort? Och mannen tittar på henne och säger: nej, hon är vänsterhänt, så det gör jag inte. Och här byggs en bild upp i början här, och vi får en klar bild och vi får redan lite anticipation alltså. Vi gör en förutsägelse vad det ska sluta. Och det intressanta är att den här förutsägelsen naturligtvis inte kan vara exakt. Så det ligger något implicit i det också, men det är bara delvis implicit, liksom, som här avgränsat vad som kan ske. Det kan vara någonting med att mannen säger någonting om att han älskar henne ändå. Massa olika möjligheter, men det håller sig inom en viss gräns. Men här bryts det tvärtom. Mannen antyder att det redan är någonting etablerat relationsmässigt. Och det är naturligtvis tusen resor värre än kvinnan någonsin hade kunnat ana sig till dem. Och där har vi det implicita. Och just i brottet, innan jag förklarar som jag har gjort nu, så har vi det genuina påte som jag är innan, precis i själva brottet. Och även om vi, så fort vi gör det explicit, kommer att göra det till pånen efter, så kan vi ändå relatera till detta. Vi kan tala om det. Talar om det. Talar inte för det eller exakt vad det är, utan vi talar om det. Det där är intressant. Tror man inte först att kan det verkligen gå att prata om det kreativa? Det är många konstnärer och musiker som hävdar att det går inte att göra. Men jag tror att De Bono har visat med all önskvärd tydlighet att faktiskt vi kan ha regler för det kreativa. Och vi kan tala om det. Och där är De Bono unik. Och det är lite grann roligt att det finns en sådan ganska tydlig koppling innehållsmässigt mellan De Bono och Bon, de två bena. Och för mig, att få ner det på vardagslag, så hjälper det att det finns en sådan koppling. Bägga verkar peka mot lite grann likartade saker.
Ebono har ju den här välkända metaforen, och jag ska köra den igen. Jag är ledsen för det. Jag har pratat om den kanske 20 gånger. Men den är så pass bra. Och det blir en ny knorr på det hela. Ni tänker er sandlådan med sina små sandhögar och sina små hål i sanden. Ojämn som en sandlåda kan vara om någon har lekt i den länge och väl. Och så börjar då det lilla duggregnet komma. Passande metafor för det. Det är höst och regnar gör det lite varstans. Och de första dropparna, de faller slumpmässigt över de små topparna. Och i de små dalarna. Men efterhand så ska ni se, för det här går ju att notera. Gå gärna ut och titta här kanske nu i höstregnet. Innan det har börjat. Så ser ni att det bildas fåror. Och helt plötsligt så rinner inte dropparna så slumpmässigt längre. Och för varje gång två droppar har gjort en gemensam sak och bildat en liten fårliknande sak, ju större sannolikhet är det att nästkommande droppar också kommer ner. Och därmed ökar sannolikheten hela tiden för varje fördjupning av bäcken. Bäcken blir sedermera till en å, ån blir till en flod och så vidare och så vidare. Och här bildas då explicita mönster. Och i den här modellen så pratar man fortfarande om en yttervärld. Det var nu studerade neurologi när vi fortfarande hade konceptet yttervärld. Men det intressanta är att det spelar ingen roll. Men det är fortfarande lika giltigt även om man antar en form av duplicitet. Och det här är något intressant jag har börjat notera mer och mer. Man behöver inte riktigt få med alla småkuggar. För att dualismen är redan i effekt. Så jag kan säga att vi behöver ha ett visst antal kuggar. Lite grann beroende från person till person. Att de måste in samtidigt. Men vi behöver inte få med varenda en. För det bonus exempel som är egentligen klassiskt fysiskt. Fungerar alldeles utmärkt ändå. Och vad menar i det här exemplet med det implicita? Ja, det är helt enkelt brottet när de här flodfårorna inte följs längre. Man kan säga att det händer någonting, en vinddil eller någonting. Humorbiten gör att flodfåran bryts. En myra kanske kliver in i den och stoppar tillförseln av vatten. Och helt plötsligt så har vi en helt annan funktion. Och i brottet där, där är det implicita verkar. Men vi får nya flodfåror, får nya kopplingar och det uppstår något intressant som vi i efterhand kan berätta explicit på nu. Och vi kan redogöra och vi kan förklara för en annan person, tredje person. Och det är en annan process. Som jag har sagt tidigare, i vanligt språk så skiljer vi inte de här ganska radikalt olika bitarna åt, utan de är samma. Men ingenting kan bidra bättre till förståelsen av implicit och explicit än att just dra upp skiljelinjen mellan påpe och påne. Och förstå att det där är en radikal skillnad. Och vara noga med och inte tänka i temporala termer. Vanliga temporala termer efter och före. Och nu på det tar inte den ställningen så att säga. Ingår inte det. Utan stoppa in det där skulle bli ytterligare en bonen. Så, och det var ju naturligtvis inte det vare sig det bonen vill göra och inte heller bonen. Och det här kan naturligtvis jämföras med att man berättar ett skämt som jag gjorde i början här. Och jag tror att många av er är bekanta med det här skämtet redan.
Och det här innebär att flodfåran redan är uppdragen. Så att den här struten jag visade upp med möjligheter hade breddats redan för att ta med just den vändningen. Och det implicita uppstår inte så tydligt och inte på det sättet. Och det är ju därför naturligtvis att timing är så oerhört viktigt i historieberättande. Och det är så förfärande, besvärligt, jobbigt och irriterande när någon råkar på något sätt ange slutet på en ordhistoria. Det sker ofta omedvetet att man använder ett speciellt ordval. Ordvalet ger signaler hos de andra som redan där leder in tankarna åt samma håll. Och det är den här vågen som är hollow movement, skulle man kunna säga. Eller åtminstone en del av det. Och det är att jag använder ett specifikt ordlag och jag kanske omedvetet eller medvetet så vet jag inte om att det ordvalet hjälper en att hitta poängen. Och det har ni säkerligen varit med om många gånger. Att tack vare ett olyckligt ordval eller någonting så avslöjas poängen. Det skulle kunna vara, nej, jag har inget bra exempel så här direkt, men jag säger mannen, den lurig faxen svarar. Eller mannen, kan vara något i mitt tonläge och då säger mannen, så skrattar jag redan. Det antyder redan att det komiska kommer från honom och inte från henne. Redan där har vi en liten explicithetstendens då som kan förstöra, minska den implicita chocken. Och de här exemplen går ännu bättre att ta ifrån ämnena strategi och taktik. Och det är många som har funderat på det här. Och när man läser böcker om strategi och taktik så är de ju aldrig klassiskt fysiska. Det finns ingen möjlighet. Utan alla har de en förståelse för implicitet och explicitet. Om de verkligen vill lära ut taktik och strategi till andra människor. Men läser jag en militärhistorisk bok om slaget vid Poltava så ser det inte ut så. Och det finns faktiskt böcker där man kan läsa om det strategiska upplägget och taktiska upplägget då, där osäkerhetsfaktorerna finns med. Och sådana är mycket mer intressanta. Och det är liksom vad skulle kunna vara. För i det här vad det skulle kunna vara är först då vi fångar ögonblicket. Och det blir riktigt rejält spännande. Alltså det blir en stor skillnad i upplevelsen. Där allt det historiska verkar så fantastiskt uppgjort, klart. Vi ser på historien. Och det här är väldigt intressant. Historien inte bara roliga poänger i komiska historier. Men även historien själv. Så som att det vore ett nödvändigt faktum att det blev som det blev. Och när vi tänker så, då tänker vi på det. Och då fångar vi inte ens det förflutna. Och det här är ju någonting som både Derrida och Gandhi rotar i. Att det förflutna inte heller är avgjort på det deterministiska sättet. Som klassiskt fysiskt bestuckna människor verkar anta. Det finns inte den möjligheten att ens det förflutna är avgjort. Vi kan hitta så många olika tidslinjer från en tänkt placering A någonstans i det förflutna till B. Och på samma sätt som jag sätter det här A till B i framtiden. Exempelvis jag upptäcker ett nytt sätt att driva en bil på där man använder cappuccino. Och när jag i efterhand ska förklara det här så kortar jag av alla andra vägar från problemformulering till lösning och jag strandar med en enda lösning. Och det verkade som från början att jag skulle kunna ta mig från A till B logiskt rationellt sätt, alltså begränsat sätt. Nu ska vi se här. Och som sagt var så är det i efterhand helt och hållet bestämt. Men även historien är nämligen så att vi kan titta på vilken punkt som helst i historien. Och så kan vi hitta nya vägar. Det behöver inte vara de här vägarna som vi normalvis tar. Så kreativitet och implicitet och påte och påne gäller på sätt och vis även där.
Ta det här exemplet med Japans krigsförklaring till, eller krigsattack, eller attack på Pearl Harbor. Det ansågs länge och väl att det var amerikanernas oljeembargo på Japan som ställde dem i en sådan situation att de var tvungna att anfalla Pearl Harbor. De hade så att säga inget val, de hade ingen möjlighet att få tag på olja inom sina territorier, sina kolonialområden. Därmed så ställde de sig inför katastrof och de tänkte sig bättre att mota Olle i grind och anfalla innan amerikanerna anfaller. Och det där har ju länge och väl varit den officiella förklaringen, den normala A till B. Men nya saker har kommit fram, det visar sig att det var en kamp som var intern inom Japan mellan marinen och armén. Och armén ville verkligen i slutändan ta över kommandot. Och tack vare detta så blev följderna Pearl Harbor. Och helt plötsligt så får vi en annan del. Men den implicita historien, och här finns ju likheter med vad jag nämnde i förra föreläsningen om gravitation. Att vi har olika expliciteter, olika föra vidare. Men vi har ändå en och samma process. Att pennan faller, eller teskeden i det här, är någonting som ligger i fallandet och orsakar samma sak i verkligheten. Men just i väst så delar vi upp orsak ifrån fallandet, det gör man inte i andra språk. Och på samma sätt så kan man säga att anfallet och orsaken till anfallet är en och samma sak. Och vi önskar dela upp. Det får vi gärna göra. Det finns olika orsaker till det. Men vi ska inte misstolka det med själva verkligheten. Det är en helt annan sak. Och det där är poängen från både De Bono och framförallt Bohm. Det verkliga är inte de här olika expliciteterna. De är expliciteterna också en del av verkligheten. Jag ska inte säga att de är overkliga heller. Men det är en radikal skillnad och den kan egentligen bara förstås i och med att vi etablerar Pote och Pone. Måste två olika begrepp till före och efter. Man måste verkligen ha det i huvudet. För varje gång man förväxlar det med ett tidsligt förlopp, då har man verkligen lurat sig. Nu ska vi se. Sätter ett stäng här och tackar så